Ja, i helgen slog Stureplans klubbar upp sina dörrar igen och bilderna från vilt festande med trängsel har skapat stor debatt. Delvis påpekar personer att smittspridningen ökar i Stockholm och att man då inte borde trängas på dansgolvet. Men det har också rört upp känslorna inom kultur- och idrottsbranschen. Mm, som ju fortfarande inte får arrangera evenemang med över 50 personer. Med oss nu via länk har vi socialminister Lena Hallengren. God morgon. Vad tänker du kring trängseln på de här klubbarna i helgen? God morgon. Nej, men jag tänker att det gäller båda de här sakerna. Dels att det faktiskt är så att vi har en ökande smittspridning, inte minst i Stockholmsregionen, vilket är allvarligt och kan bli ännu allvarligare. Och det är ju precis därför man inte ska ha den här trängseln. Det är inte så det är tänkt att det ska vara. De har inte alls fått något frikort för att ha den verksamheten på det sättet. Men hur allvarligt är läget då? Vad vill du skicka ut för budskap till de som ändå går och festar på kvällar och nätter? Ja, men det är ju när människor är nära varandra, när man är det under längre tid som smittspridningen är som allra störst. Och vi är ju ett läge nu där, jag pratade med kommissionären igår, 21 av EUs länder har ett allvarligt läge där man har många smittade, där det ökar både på sjukhus och avlidna. Och om inte vi ska hamna där igen, då är det liksom inte någon annan som ska följa de här rekommendationerna, utan det gäller inte minst de som tycker sig att man har rätt att vara ute och festa på kvällarna. Tyvärr, det funkar inte riktigt så. Och det här festandet har ju skapat stor ilska från flera personer, inte minst då inom kultur- och idrottssverige. Vi har exempel då på en skådespelare som på Facebook jämför en Stureplansklubb med en tom teater. Och så en tidigare hockeyspelare som reagerar starkt och uppmanar på Twitter till demonstration i protest mot nattklubbarna. Vad vill du säga då till folk från idrotts- och kulturbranschen som tycker att det här hänger inte alls ihop? Varför kan inte vi ha mer publik på våra tillställningar i sådana fall? Ja, men för det första så hänger det ju inte ihop, det håller jag helt med om. Jag skulle ju, hela regeringen vill ju så gärna kunna lätta på reglerna och göra det möjligt för både kulturen och idrotten att ordna säkra besök, och det hoppas ju verkligen att vi ska kunna göra inom kort. Men det är ju inte heller på det sättet som man ska kunna bedriva verksamhet om man tittar på nattklubbarna. Det är inte så att regeringen säger att det är okej, men det är inte okej att gå på teater, utan det är ju verkligen med serveringstillståndens regler som gäller även för nattklubbar, det vill säga sittande, man ska ha bordservering och man ska hålla avstånd. Nu har jag inte själv varit där, jag har bara sett bilder, men jag har svårt att tänka mig att det är med det syftet som de flesta går till nattklubbar. Mm. Nu var det inga tillsyner på de här klubbarna, men under den senaste veckan så har 27 krogar i Stockholm fått anmärkningar på trängseln. Det är uppenbart då att de här reglerna inte följs. Hur ska ni se till att restauranger och barer och klubbar ändå följer de regler som finns? Ja, men det är därför som kommunen har tillsyn som man bedriver. I Stockholm så har man ett 60-tal som, inte samtidigt, men som tillsammans står för den tillsynen. En väldigt viktig verksamhet, och det är viktigt att det verkligen blir konsekvenser när det är så att man inte följer regelverken. Annars så blir det svårt för oss att tillsammans klara det här utbrottet. Är ni beredda att ta till nya regler för att komma åt det här? Eller räcker den befintliga regelverket för att komma åt trängseln på nattklubbarna? Nu har vi ju det regelverk som är, och det är klart att tar man steget längre så kan man ju inte ha det öppet, och det är precis det som regelverket innebär. Följer man inte regelverket, då kan man inte få bedriva sin verksamhet. Och det är ju väldigt viktigt att de som tillsynar känner stöd, att de tycker att regelverket är riktigt tydligt så att man också vågar fatta de avgörande besluten. Mm, men regelverket tillåter ju samtidigt till exempel stora folksamlingar i affärer. Kan du förstå de som tycker att regeringen har hanterat den här frågan för långsamt? Vi har ändå levt med pandemin i ett halvår och fortfarande slår reglerna så olika. Ja, men jag förstår verkligen det. Och vi har ju ingenting som heter pandemilagen, utan vi får ju använda oss av den lagstiftning och de regelverk som delvis finns. Och då handlar det om allmänna sammankomster, det vill säga att när man är många personer som träffas samtidigt. Men däremot så gäller inte den för köpcentrum, loppmarknader, mässor och många andra ställen. Och vi vill gärna ha ett regelverk på plats så snart som möjligt som också gör att vi kan hantera de verksamheterna. Och när det gäller då 550, det blir vi kvar på 50 nu, finns det något, liksom någon tidsram för när det kan komma ett nytt besked i den frågan om att höja antalet till 500?
Nej, vi vågar inte säga något datum eftersom det beror på hur smittspridningen utvecklar sig. Men vi har sagt så snart som möjligt och det menar vi verkligen. Vi längtar precis som alla andra efter möjligheten att under säkra former få träffas i andra sammanhang med både kultur och idrottsevenemang. Så att vi följer detta väldigt noga. Folkhälsomyndigheten har ett uppdrag att följa detta kontinuerligt, att rapportera till regeringen månadsvis under resten av året. Mm. Så fort som vi upplever att det är möjligt kommer vi fatta de besluten. Ja, det är många som längtar och väntar. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren, för att vi fick prata med dig den här morgonen.